På föreningen Genesis hemsida står att mikroevolution är bevisad och att makroevolution är spekulativ. Det är Bibeln som gör den här uppdelningen och det pågår kreationistisk forskning för att ta reda på var gränserna går. Så vad är makroevolution och var står vetenskapen i frågan? Arternas mångfald förklaras av vetenskapen genom evolution, som i sin tur är små förändringar från generation till generation. Oavsett om man accepterar den vetenskapliga förklaringen eller är skapelsetroende, så accepterar man det faktum att människans barn inte är en identisk klon av sin mor eller sin far. Det finns en liten förändring. Men om man inte tror att små förändringar, vars förekomst är bortom diskussion, kan ge upphov till stora förändringar, så brukar man säga att de små förändringarna är exempel på mikroevolution, medan de stora är exempel på makroevolution. Alltså, skapelsetroende accepterar mikroevolution, men inte makroevolution. Inom biologin behöver man inte hålla isär mikroevolution och makroevolution. Många små förändringar över tid ackumulerar till stora förändringar på samma sätt som om du lägger några kronor i en burk många gånger kommer du över tid att ha många kronor i burken, inte bara några. Om makroevolution egentligen bara är resultatet av många små förändringar, hur kommer det sig att vi ser stora tydliga förändringar när vi undersöker livets historia? Alla individer tillhör samma art som sin förälder eller sina föräldrar. Men när vi hittar ett fossil måste vi retroaktivt bestämma vilken art den fossiliserade organismen tillhör. Och ibland blir grupper av organismer fossiliserade. När vi väl hittar dem har det gått så pass lång tid att besläktade organismer som lever idag kan ha hunnit förändras. Ibland har arten dött ut och ibland har den utvecklats till flera arter, vilket kan hända om gruppen delas upp. Nästan alltid när man pratar med någon som gör skillnad på mikroevolution och makroevolution så har man att göra med en skapelsetroende som inte accepterar makroevolution, vilket är ungefär som att inte acceptera att några tillskott av mynt i burken då och då kan ge mycket pengar över tid.